Ja, mitt område är att göra det möjligt för vem som helst egentligen att kunna ta emot kortbetalningar. Och vi har gjort det möjligt i och med att vi använder intelligensen som finns i den smarta telefonen. Så för oss handlar det mycket om att göra det så användarvänligt som möjligt för våra kunder att ta emot kortbetalningar. Och det var ju ett första steg. Och nu på iSet är det viktigt för oss att även göra det möjligt för småföretagaren att göra det enkelt att till exempel rapportera och hålla koll på sina kunder och ta det här ett steg till. Ja, generellt så är det väl så att det pratas väldigt mycket om mobila betalningar. Och där är väl iSet ett exempel på någonting som fungerar och finns redan idag. Det pratas ju väldigt mycket om mobila betalningar och där kan man ju definiera det på många olika sätt. iSet är egentligen ett exempel på det vi har tagit en existerande infrastruktur som ju är kortbetalningsindustrin och sen applicerat det på ett nytt sätt. Och gjort det möjligt att redan idag ta betalt med hjälp av din mobil fast egentligen med en gammal teknologi. Så att ja, det pratas ju om väldigt många andra teknologier och vi är väl egentligen teknologagnostiska. Men vi driver ju inte teknikutvecklingen utan vi använder ju egentligen gammal teknik i vår lösning. En stor utmaning för när man använder en ny betalningsmodell det är ju att man måste bygga en infrastruktur för den betalningslösningen. Ofta så bygger mobila betalningar på att man ska bygga en infrastruktur även på konsumentsidan. Den infrastrukturen finns ju redan i iSets fall, så den utmaningen har inte vi riktigt haft. Men det tror jag annars är en utmaning för många andra teknologier. Att man måste bygga den infrastrukturen för att få acceptans, men infrastrukturen måste finnas för att konsumenterna ska börja använda den. Så det blir ju ett moment 22 där. Och vad är det som kommer att bli appen som folk har? Just nu är det väldigt många olika appar. Det är svårt att uttala sig om vad vinnaren kommer att bli, så att säga. Jag ser framför mig att man kan ha flera olika appar för olika behov. Men det är svårt att svara på hur det kommer att fungera. Men jag har också hört talas om Karlskrona-appen som ett bra exempel på en bra app.